Det är Snövit som gäller igen. Det är alltså Yamaha från Demon-albumet som jag ska remixa idag. Så förbered era hjärnor på riktigt revolutionerande och nytänkande produktion. Jag bara skojar, det kommer att bli sådär alltså. Okej, vad ska vi ha för tema idag då? Det är ju rätt tråkigt med så här bara svart i vilda västen. Så, jag säger bara skit. Tack. Du är den första som uttalar mitt namn rätt. Alltså jag tycker inte det var så svårt att uttala det. Liksom bara fyra bokstäver. Gör instrumental på första klass av Einar. Nej, det kommer jag inte göra. Men jag kommer göra en grej på Einar snart. Så håll utkik. Tryck på dingdongbjällran så att ni inte missar videos. Dingdongbjällran. Jag behöver fan rehab alltså. Yamaha är min favorit från Demon. 100%. Jag blev kär direkt. True story. Story. Time. Jag cyklade, vi skulle till Flamman här i Linköping, jag och mina kompisar. Och så cyklade vi så, och jag var så jävla taggad. Så jag bara tog upp mobilen, satte på Yamaha och bara cyklade så här zigzag typ. Alltså vi cyklade rätt långsamt liksom. Jag stod i stort sett stilla med cykeln och jag bara ramlar av den, bara rätt ner på asfalten. Cykeln bara flyger åt helvete liksom. Till tonerna av Yamaha liksom. Jag kan inte komma på någon annan anledning till att det här hände än att liksom låten var så banger liksom. Så att jag kunde liksom inte hålla balansen. True story. Så nu ska jag visa er vad jag gjorde med den. Let's go. Så jag har snabbat upp den lite grann bara till 167. Den här gången gjorde jag faktiskt ett litet intro på 8 bara så att man liksom får höra beatet innan det faktiskt händer någonting. Helt revolutionerande, eller hur? Vi lyssnar. Det är alltså en kick, en hi-hat, eller hat, vad fan heter den? Och en clap, och en liten syntslinga som man knappt hör här om man ska veta att den kommer senare. Och basgången då såklart, glöm aldrig bort basgången. Det är det viktigaste elementet i en låt. Oj, unexpected cancer. Men sen börjar i alla fall låten på riktigt. Greener syndrome. Jag gillar ju att leka med pitch här va, som ni kan se här. Oj, oj, oj. Även samma sak jag här framme lite grann. SNX. Alltså grejen med den här låten och alla låtar som jag gillar och har sån respekt för seriöst är att vad jag än gör så känner jag att det bara är ett stort långfinger till liksom originalartisten, för att det här är ett mästerverk. Det behövs ingen mix alltså. Så jag är fullt medveten om att det här är ren skit va. Men här kommer beatet i alla fall. Oj, det var en ny kick och en snare i stort sett. Det är egentligen det enda som hände. Och basgången fortsätter som vanligt då liksom. Och en äcklig liten och en i bakgrunden då såklart för att få lite så här. Väldigt viktigt, anteckna detta i trap, modern hiphop sak. Att det kommer liksom delar när alla instrument försvinner förutom typ vocalsen. Och då så försvinner också basen, väldigt viktigt. Så det blir så här what? Och sen kommer den tillbaka igen. Kan vi få lite vilda västern at night? Nu, vilda västern at night. Oj. Vad fan händer nu? Strumpa med flamingos på. Jävligt coolt. Så här försvinner bitet. Basgången är kvar. Bara snären är kvar liksom. Och så hör man den här lilla melodislingan komma in här i bakgrunden också. Den som vi pratade om innan. Självklart en riktigt äcklig vox-effekt här då för att få den här robotaktiga rösten här. Det är väldigt viktigt i hiphop. Ni bara hör ju utan effekten. Med effekten. Fantastiskt. Här kommer då beatet från början in igen som vi hade i introt. Det är kicken och det är snaren och det är någon, vad fan är det här? Hat, okej. Okay. En hat också och basgången. Basgången är samma i hela remixen, det händer inget kul med den.
Men det här är alltså bara en uppbyggnad till vad som komma skall. Kan vi få lite... Ja, exakt så. Det vill jag ha. Här kommer vi alltså ner till ett oktav lägre än vad man är van vid att höra. Och eftersom det är exakt ett oktav ner så stämmer ju fortfarande alla liksom tonarter och så vidare in key. Så att allting annat är ju som vanligt ungefär. Förutom den här hat, vad fan, som kommer in här igen då, såklart riktigt äcklig hi-hat faktiskt. Tillsammans med kicken, snaren och basgången. Är det här en snare? Nej, det är en clap. Jag har ljugit hela tiden. Just det. Rätt ska vara rätt. Och 8 bars in så kommer den här spooky synslingen in igen för att skapa extra spook och kuslighet i bakgrunden här för att man ska bli rädd och vilja stänga av. Syns de här glasögonen? De är ju typ gröna-ish fast ändå gula. Tycker även det var fett att precis innan detta så går originalet ner pitch så att det blir lite som en brygga till att det ska låta helt mufflat liksom. Ja, lite mer sömlöst i alla fall. Det är klart att ingen är perfekt. Ni vet hur det är. Sen efter alla de här galenskaperna så kommer vi tillbaka till någon sorts break-ish feeling. Med Buddha Bless-delen då fortfarande. Buddha Bless, min jacka är virex. Brist i min gud, jag frågar vem är du? Buddha Bless, min jacka är virex. Lägg märke till att här går pitchen upp tillbaka igen. För att man ska känna att det liksom är naturligt från den här delen då va. Buddha Bless. Lika sömlöst som... en sömlös sömn. Jag tyckte det var nice att ha den delen när jag skapar lite luft som man brukar prata om inom musik. Lite airy, lite luftigt. Och sen kommer faktiskt, hör och häpna, ett långt utro. Så långt att jag kollar Twitter nu. Jag har inte ens loggat in på min Twitter-app. Jag vet inte varför jag ljuger för. Och så går den här liksom slingan i bakgrunden och bara upprepas liksom till tonerna av mitt fina utro. Och där är det slut för idag. Jag skojar bara, det är en sak kvar. Trodde ni att ni skulle komma undan idag eller? Nej, ni kommer aldrig undan från korvrytan. Vi tar... en lyssning. Fantastiskt, krispigt, smaskigt, fett skönt. Ni vet vad som gäller. Om du tittar på den här också, Snövit, så förlåt mig som vanligt. King är du. Vill du höra hela denna remixen? Så tryck på länken i beskrivningen. Visst sålde jag in det bra där. Man verkligen kände, oj, det ska jag göra. Tyckte du att det här var helt okej? Tryck då på like, för den knappen betyder nämligen jag tyckte det här var helt okej. Prenumerera om du är ny. Följ mig på Instagram, gå med i Discord-servern. Tack för att ni tittade och... svårt. Hej då.